Nu är det hälften av loppet. Vi måste stänga driva Helene Rilsberg och gå på Sjönstad. Anna Gustafsson. Ja. Hur var loppet? Jättejobbigt. Vad bra. Gick ni eller sprang ni? Sprang. Wow, bra. High five. Var det bra att springa i Malmö då? Ja, det gick bra. Och det gick bra för oss allihopa. Åh, vad underbart. Ja, härligt. Så en liten tummen upp kanske? Ja.